Med solen i ögonen men med de trogna supporterna i ryggen på Söderstadion var Hammarby anfallsglatt från start. Mittbacken Jonas Stark höll sig framme efter frispark. Tränare Anders Lindroth är en pressad man. Hammarby sist i tabellen och bara två segrar. Jag ska också försöka vända på detta så att vi vinner. Och förtroendet från styrelsen verkar också vara gott. Ja, än så länge är det bra i alla fall, så det är inget problem. Sundsvall hade släppt in minst antal mål i Allsvenskan innan matchen. Det syntes inte då mittbacken Karl Ståhl förlorade närkampen mot Andreas Hermansson. Kennedy Bakircioglu 1-0 efter 3 minuter. Sundsvalls anfallsspel gick ut på att mata höga bollar mot Hammarby-målet. Men Ante Kovic plockade ner allt. Mittbacken Jonas Stark förde ett personligt offensivt korståg i första halvlek. Men han fick ingen straff den gången. Hammarby har testat flera nya anfallare på träningar i veckan. Andreas Hermansson på topp från start idag. Fredrik Sundfors gjorde en lysande räddning. Efter 23 minuter visade Fredrik Vinsnäs prov på självförtroende. Hans inlägg nådde Peter Markstedt 2-0 och Hammarby spelade bra. Det var förmodligen vår bästa halvlek i år. Vi spelade ut Sundsvall riktigt bra i första och fick också utdelning. Peter Markstedts 7:e mål i år. Sundsvalls bästa chans skapade Dennis Östlund på egen hand. Hammarby hade bollen 60% i första halvlek. I andra halvlek tappade Hammarby tempo. Sundsvall flyttade upp trupperna. Tommy Bergegren. Ante Kovic klarade. Och Sundsvall bara fortsatte pumpa inlägg. Dennis Östlund gick upp mot Kovic. Bollen i mål. Men Leif Sundell blåste frispark för Hammarby. Hammarby som långa stunder såg ut som laget som tog SM-guld i fjol. Anfallet efter det bortdömda målet. Firma Hermansson och Markstedt grejade 3-0. Inte vidare snyggt, men väldigt effektivt. Hammarby har inte hållit nollan i år. Med en kvart kvar fick Sundsvall den straff de ville ha tidigare. Fredrik Lundqvist stegade fram och satte säkert reduceringen till 3-1. Ledde med 3-1, 10 minuter kvar. Du såg ändå ganska nervös ut vid linjen. Ja, vi har ju varit i de lägena innan. Kanske inte 3-1, men ganska närmare och släppt in mål. Så därför så blev man ju det. Men jag tyckte killarna skött sig fantastiskt. Sundsvall fick fart på fötterna och osäkerheten i Hammarby-försvaret började återigen göra sig synlig. Anders Lindroth var orolig, liksom hemmapubliken. Mats Barkemo fick en riktig fullträff. Men Hammarby vann och ryckte upp sig efter förlustmatchen mot Örebro senast. Ja, det är enorm skillnad. Det går inte att jämföra, utan det är så här vi ska vara. Så vi får fortsätta på det här nu. Vad sa Anders Lindroth före matchen som det var som skillnad? Nej, vi har ju vetat vad vi kunde och nu gäller det att vara först på bollen, aggressivare och vara etta helt enkelt. Och det tycker jag vi var idag. Varför vinner ni idag? Då är det bättre laget. Spela bra fotboll och göra fler mål än motståndarna. Ja, så enkelt kan det faktiskt vara ibland.